Vi ska det. Vi ska sätta igång den tredje och antagligen sista perioden. Vi får se om det blir någon extra period här. Det blir det alltså om det står oavgjort vid full tid. Djurgården börjar med Tommy Mört i utvisningsbåset i ytterligare 56 sekunder. Spel 5-4 alltså för AIKs del. Vi får se om laget kan utnyttja det den här gången. Peter Gradin får inte pucken förbi Mats Valtin. Valtin vill låta ytterligare sekunder gå här. Det gör han ju ganska framgångsrikt där. Vad gjorde Thomas Nord? Han tappade snyggt. Det var inte meningen. Det var väldigt snyggt. Det blev snyggt. Eklund, Per Erik. Thomas Nord träffar pucken bättre den här gången och då är det 2-1. 2-1 till AIK. Thomas Nord. Och passningen kommer förstås från Per-Erik Eklund. Ja, det... Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror de tog på en skridsko den där pucken och gick in. Men det var ju ingen spark för den skull. Jag vet inte om det var på Valtin eller Peter Gardins skridsko. Men bra skott när det går efter isen. Ja, det var Valtins skridsko de tog på. Men han har ju inte en chans i serien. Och Riddervall är helt chanslös. Och ja, till slut kom det då ett mål i numerärt överläge. Det är för sig två av matchens tre mål har ju kommit i numerärt överläge och ett i numerärt underläge.